Det är egentligen aldrig pengarna som har drivit mig, utan det har varit liksom kändiskapet. Alltså dygnen jag har varit ledsen under de här åren, nu så här, jag känner ingenting och det är hemskt. Har du alltid vetat att du vill ha barn liksom? Nej, alltså jag är inte ens överdrivet sugen precis just nu. Alltså jag trodde aldrig i min karriär att jag skulle bli en sån influencer. Hej allesammans och välkommen till en ny video. Idag har jag inget mindre än Lisa Borg, även kallad från början Ankarman. Och välkommen till kanalen. Jag är så glad att vara här. Så kul att ha dig här. Ni känner säkert igen Lisa, för du har ju egentligen varit på alla plattformar. Du har kört YouTube, du kör fortfarande lite YouTube. Absolut, jag har en ny serie nu som heter Hemma hos. Åh, just det, där sett du var hos Marcus och Martinus när vi spelade in den, har du precis varit där. Och du håller på med TikTok, du håller på med Instagram. Lisa är helt enkelt praktexemplaret av en influencer. Jag vet inte fan, jag tycker många är väldigt duktiga, men jag jobbar hårt, det ska jag säga. Det tror jag det, och det är så kul att se dig och så kul att ha dig med. Tack. Och idag så ska vi helt enkelt spackla och kackla. Jag blir lite nervös eftersom att det är jag som ska sitta vid rodret här. Och jag har inte superbra koll på ordning på hudvård. Alltså, det blir kul. Jag har egentligen, jag vet att man ska ha toner, serum, hudkräm, alltså moisturizer. Men jag tycker det är så svårt. Ofta så är det så dålig information på flaskorna. Så är det, och här har vi gjort ännu svårare. Jag har valt, i hudvårdsprodukter så har jag valt 2 stycken produkter åt dig. Det här är så här riktiga K-beauty-fantaster som jag älskar. Jag tror att du kommer tycka om dem här. Och det står ju då till exempel ampull på den här istället för serum. Men det är serum. Det är Så du har en serum och en kräm i liksom hudvårdssteget om det är där du vill börja. Och där är en primer. Primer, ja, precis. Ja, men jag vill absolut börja med ampull. En ampull. Very good. Är du ett K-beauty-fan? Brukar du? Jag tror aldrig jag har använt någonting. Ingen koreansk skönhetsål liksom? Nej, men inte det här. Nej. Nej. Men jag har ju sett det i typ så här Emily badrumsskåpet. Ja, just det. Men jag älskar Excurions. Kör deras Radiance Serum. Som är ganska lik i strukturen som den här. Upplever jag. Det är ju ett kultmärke av en anledning. Alltså, det är så bra. Och sen älskar jag Paula's Choice. Älskar ju Paula's Choice. Då går vi vidare med hudkrämen. Superbra. Varför är man ofta så, alltså, för jag var lite så här mikroorolig. Alltså 2 av 10, nu när jag såg grejen. Fan, jag kommer inte veta ordningen, men alltså jag har ju koll. Du har koll. Jag tycker ofta så här saker som, jag tror att det har med min diagnos att göra, jag har ADHD. Att såhär, Malcolm to the club. Åh jävlar, den är så smör. Visst. Och doften är så god. Jo, men att man är så van att andra typ är bättre eller fattar saker bättre än att säga, jag är skitbra på vissa saker, men också skitdålig på mycket. Och fast är du är ju också riktigt bra på riktigt mycket. Ja, jag tror att det där är lite, du vet, när man har en alfabetdiagnos, som jag gillar att kalla det, så tror jag att man har, du vet, väldigt många har lite så här imposter syndrome grej, du vet, att man tänker också att man är dålig på väldigt mycket, fast man egentligen nog inte är det. Man är så också så himla stor i munnen, som man pratar också hela tiden. Jag säger ju bara, det där är jag skitdålig på, det där är jättebra på, så det är som man kan vara tyst någon gång. Ja. Så det är som att alla också vet allt man är dålig på. Ja, men sen så tänker jag samtidigt att jag har lite mentaliteten att jag kanske är dålig på det nu, men jag kan bli bäst på det om jag vill. Men jag kanske bara inte vill. Okej, Hydra Gel Grip Primer. Har du testat Milks Hydra Grip någon gång? Det här är ju Kicks egna märke. Och det här är som en dupe på den. Alltså, och den är riktigt, riktigt bra. Om jag får säga, den är riktigt vass. Milk Makeup är fortfarande min absolut. Ja, den är ju ny då, så du får pumpa en stund. Du har ju redan, Lisa, kommit in på din diagnos. Har ditt liv ändrats mycket av att du har fått diagnos på papper? Tycker du att du... Därför att både att jag själv känner att jag inte, eller jag är galen, men nu vet jag varför. Och att det har ju gett mig bättre självförtroende, för att jag kan typ så här skylla på något, eller jag kan förklara mig på något sätt. Just det. Men sen också att mina nära och kära har förståelse för mig. Just det, att det finns en annan förståelse. Jätteskönt. Ja. Upplever du typ att ditt jobb och sånt också har blivit enklare för att du liksom typ kan, du vet, förstår du, att man kan anpassa hur man jobbar och så mer när man verkligen har det på papper, att så här är jag liksom. Ja, men också att jag vågat ta mer hjälp, att så här, jag är faktiskt inte bra på det här. För att när man gjorde utredningen så fick man också på papper, för att det var så många timmar som man satt och testade olika saker. Så bara, hon sa så här, du är väldigt långt under medel på matte. Ja. Struktur, alltså du vet, så här, typ Excel och sånt där. Så jag bara, okej, men då gör jag aldrig med det. Då anställer jag någon som fixar det där. Ja, just det. Jag ska inte hålla på, jag öppnar inte ens mina fakturor längre.
Snyggt. High five. Bra kämpat. Okej, nu ska vi ta den här och alltså jag fick den här julklapp av mina föräldrar och jag grät. Du ser ju hur mycket jag har kvar i min lilla bubbis. Ja. Jag gillar den här jättemycket. Ja. Men då, ja. Mm. Hela ansiktet. Jajamän. Och det har ju Bianca lärt oss. Mm. Innan och efter. Är du ett stort Bianca Ingrosso-fan? 100%. Same. Alltså vilken god själ. Alltså. Jag vill säga att jag har nog aldrig träffat Bianca tror jag. Alltså i verkligheten. Yeah. Kanske någon gång super snabbt. Mm. Liksom så. Mm. Men jag har ju så svårt att förstå drivet emot henne. Ja. Jag har ju typ så här, hur kan man inte tycka men det är bara 100% avundsjuk. Alltså, ja men det, liksom, det måste finns vara det. Annat. Hon har inget ont alltså, nej, men hon verkar skitsnäll, hon är asbjussig, hon jobbar hårt som fan. Mm. Skittrevlig, när du vet jag, jag har aldrig fattat det där och kommer aldrig fatta. Nu ska vi ta foundation. Mm. Jag har 3 stycken färger här. Jajamän. 1N, 3N och 5N från Isadora. Och jag var ju då lite så här, vilket stadie utav brun utan sol är Lisa Borg i? Så hon jag fick att bjussa på så att säga. Mm. Jag solar också solarium. Du är inte, du hudcancer är inte rädd för. Det är klart att jag är det, men jag, min, liksom, alltså, spannet på hur långt jag tänker in i framtiden är ungefär så här långt. Okej, okay. Där kanske vi är väldigt olika, för att jag har ju då, du vet, så här, det största katastroftänket någonsin. Det är typ så här, alltså... Men det är antingen eller med ADHD. Ja, men jag tror väl det kanske, för jag är ju jag har väldigt mycket ångest, typ så här, att jag ska glömma saker, att jag ska komma sent. Vet, jag är typ en så här, många med ADHD till exempel är väldigt sena. Nu var du verkligen inte sen idag, om någon tror det. Utan jag är ju istället typen som kommer 45 minuter tidigt för att jag är så rädd att vara sen. Men har du också dålig fattar du inte tid? Nej. Men har du testat medicin? Nej. För att det var den sjukaste upptäckten för mig. Innan jag började med IVF så tog jag Elvanse 30 mg. Ja, det har du fått pausa under IVF-grejen. Ja, det är amfetamin. Ja, jävlar. Jag jävlar det. Nej, men det sjukaste var att första gången jag tog det här så tog det kanske en timme sen bara jag skulle packa, du hade varit på en inspelning här på Teppan och så var jag på ett sånt här litet hotell som man bara blir inskjutsad på, det är som en liten säng och jag hade grejer över hela rummet och jag bara så här, jag fattade inte när min taxi skulle komma och när, du vet så här, och så bara men herregud, jag har 45 minuter på mig, det här kommer jag göra på 7. Du vet, det bara klickar till. Tror att den här kanske är lite ljus, jag kommer nog ta både 3N och så en pump av 5 i. Bra tanke. Är du en svampperson eller borstperson? Alltså, jag skulle aldrig ta en sån. Är det sant? Ja. Oj. Jag ser ju på TikTok att folk håller på. Är det icke eller? Nej. Nej, det blir inte täckande. Jag vill ju bara se ut som Jersey Shore. Okej, wow! Men jag brukar alltid säga att det här clean girl är inte så mycket för mig. Så mer desto bättre. Alltså, sen jag började sminka mig så har jag velat se sminkad ut. Ja. Jag älskar den looken. Okej, och så ska vi ta pensel här. Du har lite olika varianter. Vi har 2 forstkit. Det är då classic kitet ifrån Hiccup. Ja, älskar Hiccup penslar. Och sen har du lite andra foundation pensel här då. Du har lite olika varianter. Jag vill ju liksom buffa in. Ja, då skulle jag säga att den är bra. Mm. Men när du ändå är inne på det där med stylingen, Lisa. Mm. Skulle du säga, för att jag tror kanske att alla vet det, och om ni mot förmodan inte gör det, where have you guys been? Men några av er kanske är lite för unga, jag vet inte. Du slog ju på riktigt till ordentligt. Nu pratar vi liksom wow med en smäll när du har gjort din styling-serie på YouTube. Är det inte så? Jo, och jag, det som kanske inte så många vet är att jag var med i Toppmodell 2014. Ja. Och typ så här, slog igenom då, som du sa, 2019. Så under de här då 5 åren. Ja. Försökte jag typ bli känd. Ja, det var alltså det. Jag gick upp tidigt på morgonen. Alltså vad jag nu gjorde, jag bloggade, fotade, mailade företag, du vet så här, fick in något samarbete, fick 300 kronor för att lägga upp på någon hemsida. Alltså som jag grindade. Alltså som sagt, jag är dålig på mycket, men om jag har bestämt mig för något. Alltså de här 5 åren, det var alltså, jag tjänade ingenting. Jag tror att jag fick ut typ 6000 i månaden. Och jag hade inget annat jobb många av de här åren. Alltså jag försökte ju, men gud förlåt! Det är lunch! Jag försökte bara göra det alla andra gjorde innan. Jag åt så här amerikansk godis, gjorde Q&A, typ sminkade mig, hade för dålig kamera. Alltså du vet, bara så. Alla de sakerna som jag tror att många har testat om man... Ja, men alltså, man inte tror till sig själv också att man bara försöker göra så här. Jag ska bli
youtuber så jag gör som youtubers gör. Och det funkar ju så sällan att göra så. Aldrig skulle jag säga. Och det var därför jag sökte till toppmodell också. Just för jag bara såhär, jag ska vara med på tv. Så att jag kollade bara, jag sökte, googlade såhär, söka till tv-program. Alltså så. Jo, men sen fick jag i alla fall in ett samarbete. Jag tror att det var med Junkyard. Där jag, den döpte. Bekläder. Ja, exakt. Junkyard. Där jag döpte liksom haulen när jag stylade mig själv då till stylar mig själv. Just det. Så att det var första gången styling kom in i mina medier. Just det. Och då började jag, den videon tror jag fick typ så här 2000 views eller någonting. Och för mig var det så, oj, wow. Nu rullar det här, nu är det dags. Nej, men så var det, så var det verkligen. Och då med views kom ju också lite kommentarer. Så de här kommentarerna var så här, att de önskade, kan inte du styla en plus size tjej? Var det många skriver, för det fanns typ inte. Nej, men det finns, ja, nej, visste du så. Så jag bara, okej, okay, började tänka så här, men vadå ska jag styla? Jag har ingen utbildning och du vet, massa sådana här hjärnspöken. Som man har. Ja, och så fick jag in ett samarbete till, jag minns inte med vilken kedja. Och då hittade jag en mikroinfluencer som heter Moa Eriksson. Just det. Som kom hem till mig. Och jag stylade henne och den videon fick typ så här 12 000 views. Wow! Så jag bara sa, I got something here, du vet. Märker en tydlig skillnad liksom. Ja, folk är intresserade och jag gör något nytt. Och jag märkte att jag liksom blev så himla... Jag kom fram på ett bra sätt, så som jag kände mig som mig själv i de här videorna. Just för att jag kände bara, gud, jag gör någonting jag kan. Just det. För hon frågade en massa frågor och jag kunde svara. Mm. Du vet, och jag hade inget svårt att välja ut de där outfitsen. Det gick på liksom en kvart, ja, så var jag klar. Så efter det så hade Johanna Öholm sett den här videon. Och hon hade börjat layra sina halsband efter den. I flera varianter. Exakt, och la upp det på sin YouTube, en vlogg. Där hon sa till Gustav, då, hennes dåvarande kille, jag gör så här för att Lisa Ankarman gör så här. Och jag bara såg min chans. Du bara, nu! Ja, så jag skrev till Johanna, jag bara, vill du att jag ska ställa mig eller? Så här, jag var helt så rädd. Och hon sa ja. Och sen då ställde jag henne på TV4-huset och det var bara helt sjukt att komma in där och bara så här, första gången man kommer in i den där världen och bara... I'm in, så kände jag. Och det ledde ju sen till att jag fick ställa Melodifestivalen och Grammys och massa stora grejer och så här, stadionkampanj som var i alla butiker, så att det var ju så mycket ringa på vattnet som blev ju ashäftigt. Hur lång tid tog det då innan du faktiskt kunde... Hur lång tid tog det innan du kunde dö? Nej, men hur lång tid tog det innan du inte längre tjänade 600 spänn i månaden, förstår vad jag menar? Innan du liksom... Det var ju från nästan dag ett. Videon med... Det rullade på. Videon med Johanna Öholm var sponsrad av Chiquel och Europen. Så att absolut, då började ju jag tjäna mer pengar, kunde liksom, ja, men lägga pengar på en bättre kamera, allt det där. Så att det, för i början så lånade jag influencersernas kamera. Oj! Yeah. Så att det var ju såhär, kan jag stoppa i mitt minneskort? Fel då, det är ballsy tycker jag. Nu ska jag ta den här äckliga svampen då som du... Nej gud, den är inte äcklig, den bara, alltså, för jag känner med det här också. Jag vill ju inte att det ska så här, synas mörkt så här. Jag vill ju verkligen att det ska bli täcka. Det är egentligen aldrig pengarna som har drivit mig, utan det har varit liksom kändisskapet. Vilket är så himla tabu att säga, för att kändis, ordet kändis är så fult liksom. Känner du som en kändis idag? Ja, för mig har jag nått det mål som jag har haft liksom. Känner du, nu då, du är ju ständigt aktuellt i allt möjligt. Och det som jag känner typ är, alltså jag är så imponerad utav det. För att jag är lite så här, du vet, jag tackar nej till en hel del. För att jag tänker typ att det är inte det är det jag inte gör. Nej, men jag får typ de vibes att du är typ så här, möjlighet att vara på tv, let's go. Jag är typ så här, jag dör hellre än att vara med på Fångarna på fortet. Alltså det är så här, alltså, men det är bara för att jag själv sätter, det är inte, jag tycker att Fångarna på fortet är roligt, förstår du vad jag menar? Men det är bara såhär, jag bara, men gud, du vet, för mig är det typ såhär, hur ska... Men är det för dålig branding eller? Nej, men jag är typ läskigt. Jag tror jag är mer rädd att lämna över att någon annan får bestämma hur jag ska speglas, förstår du vad jag menar? Alltså jag är ju väldigt såhär öppen och genuint, svarar på allt som mina följare, du vet, frågar och hit och dit. Jag känner inte att jag har några spärrar så, men det känns läskigt typ att låta någon annan bestämma. Alltså så länge man är sig själv, det har jag verkligen känt när man har hamnat i drev eller olika saker. Så länge jag har gjort någonting som jag kan stå för och som är nära min moral, men att det kanske har klippts ihop på ett konstigt sätt eller sånt, då tycker inte jag det är jobbigt. Okej, nästa! Nu brukar jag göra läpparna. Nu brukar du göra läpparna? Wow! Och det är för att jag känner mig som snyggast när jag har gjort läpparna.
Okej, okay, let's go. Så att jag tycker ofta, det kan ju också bli så här, just för att jag har den fix idén, när jag kollar på andra som sminkar sig, så är jag typ så här lite irriterad hela videon tills de gör läpparna. För det är så alltid så fint, men det är som att det är som ett spöke som sitter. Det går bra, let's go, vi vad kör. Har vi? Oh, vi har en läpparna, du har en läpparna som ser jättefin. Du har fått en liten 90s vibe, brun, ja. Shushu. Jag tror bra. Att du kommer tycka den. Den är fin. Det är från Nido Minerals faktiskt. Ja, och Nidun har inte hört om på många år. Ja, de har gjort en sån jävla rebrand sista, ja. De har släppt så mycket bra produkter. Du är typ sista, jag vet inte, 2 åren. Så den, och det här är en av deras. Den är så fin. Och sen har du ju då fått typ deras läppolja. Den är ganska pigmenterad, men det är gloss. Men nu ska du göra det. Jag ska få på kinden nu. Nej. Alltså, jag vill ju göra mina läppar så liksom fluffiga som möjligt. Ja. Och jag uppfattar, och det här är säkert unpopular opinion. Ja, nu du. Men jag uppfattar att när man lägger på gloss så blir läpparna mindre. Så är det inte. Come at me! Men mina läppar... Make-up-artisten i mig bara, nej! När jag har lagt på läpparna, då är det så juicy. Alltså du vet, jag ser ju på bilder och filmer, jag bara... That girl looks good! Och så lägger jag på läpp, då ser du så här. Då är du en matte kind of girl ändå. Ja. Mm. Och jag brukar köra rakt över så här, så läpparna blir så stora som möjligt. Mm. Ja, jag gör också det där då. Mm, det tycker jag. Under, då gör jag så. Mm. Och sen så lägger jag strecket ganska långt under min egen. Alltså kanske typ 3 mm. Åh, herregud. Mm. Du vet att jag är ju då inte en overlinare. Nej. Kanske du ska utmana dig med det idag då? Ja, jag ska göra det. Det finns en del saker som jag skulle tacka ja till. Det får bara lösa sig. Vad? Ut i universum nu. Nej, men då vill jag säga. Manifest girl. Typ bestietest. Oh. Jag hade varit, alltså jag säger det med så mycket självförtroende. Jag hade varit så jävla rolig i bestietest. Jag tror dig. Alltså jag hade det. Jag älskar att laga mat. Och om jag får säga det själv så är jag också ganska duktig på att laga mat. Ja, så mästerkock kan... VIP hade jag tackat ja. Det kan du få på en sekund. Nej, det vet jag inte. Men, jo, men, alltså alla ni som kollar nu. Skicka och tipsa eller om du är producent eller cast. Jo, det kan du få. Men de två vet jag, jag tror att vi kanske har pratat om något, men jag kan inte komma på det mer. Men de två, det hade jag tackat ja till. Jag säljer huset nu. Jag åker imorgon. Vad hade du ju verkligen varit med på det? Alltså, finns jag vill ju programleda. Jag vill programleda Bachelorette, Big Brother, Paradise Hotel. Jag älskar reality. Och jag vet att jag skulle göra det så jävla bra. Ja, det tror jag också. Och alltså, jag är så glad att Rebecca Stella har fått jobbet nu. Hon är underbar, det är min kompis. Alltså, jag är så... Liksom. Men du hade gärna gjort det. Men jag hade gärna gjort det. Men det vet hon. Det vet hon. Okej, nu vill jag lägga på... någon slags brons. Du har fått ett kräm... bronzer. Fan! Okej. Du har fått en krämbronzer, sen har du puder, rouge, puder, highlighter och ett puder givetvis. Mm. Okej, då kör vi. Och då lägger jag den här väldigt högt upp nu då. Precis under kanten. De här är väldigt pigmenterade, bara FYI. Mm, det går ju bra, det är det jag vill. Jajamän, det är bra. Det är bara, jag är ju hella mycket blekare än vad du är just nu. Jag är ju då väldigt, väldigt torr, så jag gillar ju att använda krämprodukter. Men grejen är, jag är också det, men jag tycker liksom inte att det är lika lätt att lägga på rätt ställe. Jag tycker inte att det blir lika definierat. Alltså när jag lägger med puder och kan jag bara... Ja, för jag är ju britt i mitt smink, så jag vill ju bara... Ja! Okej, okay. Jag tycker också ofta att det faktiskt kan bli lite fläckigt av krämgrejer alltså. Vet du vad, jag tror att det är för att du inte använder svamp sen, du ska se. Det är det. Ja, det är ju min då personliga preferens. Ja, men då får du visa mig. Mm. För då gör jag så här. Du ser att nu ser jag fläckig ut. Kolla. Nu ser jag fläckig ut. Det är jag medveten om. Men inte jätte. Nej, men och sen så tar jag då svampen och mjukar upp allting. Då kommer jag inte se. Ser du direkt bara på några så här. För den plockar också typ bort det som faktiskt typ bara glider runt, typ, eller vad man ska säga. Jag blir så sugen att göra en sak på dig med concealer om jag får. Jag gillar ju att städa upp och städa under. Upp. Ja, det gör jag ibland. Här. Jag håller med. Ska vi se. Jag kommer faktiskt ta den här lilla penseln. Gör så. Och göra typ som ett streck från munnen. Så här. Är det läskigt det här för dig? Nej, inte alls. Det är inte kontrollfreaket som bara... Nej, såna här saker har jag noll kontrollfreak över faktiskt. Och nu har ju du tagit brunt på den här. Så den ja, då kan du ta en ren. Då kan du ta den där som du använde nyss då. Mm. Nej, jag har faktiskt noll kontrollbehov över såna här grejer. För det här är ju bara smink, det är ju bara, du tatuerar mig ju inte liksom. Jag känner typ att alltså, jag är ju verkligen en kontrollmänniska, det kan inte jag komma ifrån. Jag jobbar på det jättemycket, men det är ju sån jag är i grund och botten. Och jag tror att jag bara... Men du har säkert också kommit långt på grund av det. Det tror jag. Att jag har ju väldigt, väldigt bra koll på typ så här, vad mina mål är, vad jag vill. Men har du hört av dig till någon i bästa test?
Nej. För där kommer ju liksom, så är ju jag, att jag är såhär, om jag vill göra någonting, ja men då se till att komma i kontakt med den som bestämmer och så säger jag att ni borde ha mig på grund av det här, pitcha mig själv. Anledningen till varför jag tror att jag inte är så är för att i grund och botten så är ju mina kanaler skönhetsrelaterade, förstår du? Så att jag känner typ ibland lite att jag inte har, alltså jag tänker typ att jag inte ens finns på kartan för den typen av program, för att jag gör, alltså du vet, vi resevloggar ju lite typ och du vet såhär, men det är ju enstaka gånger per år, du vet, just som jag delar med mycket mer. Men det mer. Låter också som att det ligger, det är nästan en bortförklaring för, från lite dåligt samvete, ja. Eller dåligt självförtroende. Ja, kanske. Men så här, nej, varför skulle Bäst Test vilja ha mig? Jag har ju en skönhetskanal. Alltså, ja, nej, nej, men fair enough. Alltså, Anis Dondemina är ju typ DJ. Alltså, fattar du? Ja, visst är det det. Så här. Fair enough, fair enough. Nu vad har vi skulle nu jag vilja typ så här pudra lite. Ja. Inte, är det den här? Det är den här. Sensai. Sensai, we have fancy. Grejer, alltså. Det är fint. Då har jag borste. Du har, ja, du har borste, du får använda puff om du vill. Du min får använda borste. Det här är den bästa. Vet du vad, jag ska säga det. Alltså, varannan Linda människa... Hallberg. Nej, men, snälla. What did you do? Men jag förstår inte heller, du vet, en puderpuff ändå. Man tänker typ så här, hur mycket bättre kan den vara än andra puderpuffar? Men den är så... Det är samma som så här, frans curler eller pincett. Det är klart att det finns olika som är olika bra. Så är det. Och den här är bäst. Så är det bara. Bäst. Jag lägger bara under ögonen. Ja. Lite i näsan. Perfekt. I'll do the same. Sen hakan. Hakeluring. Snyggt. Och sen städar jag upp så där under som jag gjorde med concealern. Ja, du småbakar lite. Ja, precis. Du slänger lite där. Ja, då gör jag också det då. Och lite mellan ögonbrynen. Sen lägger inte jag någon mer puder. Jag älskar att vara. Lägger bara under ögonen och där och där. Nej, men så då, jag lägger inte på kinderna, över läppen eller pannan. Nej, jag är med. Inte jag heller. Det är också, vet du varför jag inte gör det? Nej, berätta allt. Det är för att om mitt smink lägger sig fult någonstans, till exempel här och så, om jag har lagt puder, då kan jag kan inte, om jag sen börjar svettas du vet, på överläppen eller så här, då kan du ju typ inte rätta till det så mycket om du har lagt puder. Det är mycket lättare, då kan man bara ställa sig och liksom värma upp här och fixa till det. Men har du lagt puder... Eller lägga mer produkt. Ja, men eller lägga mer produkt, ja. Har du lagt puder, då är det kört. Det är väl nu vi ska ta mer Kaja. Det här är en av Kajas bästa produkter tycker jag. Så också, det här stör mig lite på. Det här är en allmän, det är inte Kaja, det är allmänt. Du vet när du vet silvergrejer eller guld, du vet så här på förpackningar, de flikar av så i det, man blir så här glittrig liksom av förpackningen. Men gud, det är jag sett på min. Men jag kan säga det, det är inte en Kaja grej, det är en allmän förpackningsgrej att de är inte foilade liksom. Nu skulle jag ha gjort brynen. Då har du fått ett vax. Jag ser det. Men ingen färg eller? Nej. Tur att jag har färgat och gjort browlift. Visst är det så? Okej. Och du har tyvärr också bara fått den här lilla skiten. För att jag, när jag fixade alla penslar så glömde jag bort att jag behövde köpa den. Den här lilla skiten blev bra, okej. Det här har inte använt så mycket. Vad brukar du använda för typ av brynprodukt? Älskar Benefit. Alltså typ 24 timmars gel. Ja, exakt. Och även deras jättesmala pennor. Ja, just det. Tycker jag är skitbra. De gör jag också fräkna med. Håller med. Jag har också testat Williams produkt som heter Will någonting. Ja. Jag vet vilken du menar. Jag kommer inte ihåg vad de heter. Jag vet vilken du menar. Den heter något med Will i alla fall. Och Will I Makeup kanske? Ja, typ så. Jättebra är den. För vissa tar ju liksom inte med stråna. Nej. Men den på ett drag så drar den med stråna. Så den gillar jag verkligen. Nice. Och jag har såklart testat vax också och gillar det, men det är ju lite så här bökigt att ha, alltså det är inget man har i väskan. Men det här var wow. Jag gillar den här jättemycket. Men alltså, har man tid och sitter framför spegeln, då ska man verkligen köra på det här. Det tycker jag också. Är man så här, behöver man stå upp i badrummet och ha liksom 10 produkter, man då kanske man bara har en. Ja, i taxin liksom, då kanske man, inte optimalt. Då har man Benefit eller William. Ja. Du måste ju testa brynserumet som jag är ambassadör för. Men vet du vad? Det har jag faktiskt pratat om senare. Jag har börjat testa dem nu. Jaha! Ja, för att... Men gud, jag kunde skicka hem till dig. Jo, men Wow Brow var på Daisy Beauty Expo i januari. Och då fick jag det. Perfekt! Så att jag har ett hemma, jag har precis... Oj, nu flyttade min foundation. Jag har precis börjat använda det, så jag har inte fått några resultat än. För vi snackar... Jag började typ en vecka nu när vi åkte, och sen glömde jag det hemma. Jag blir skitglad. Alltså, hur kom det till? Jag har faktiskt det uppskrivet som en liten fråga till Lisa. Hur blev det liksom? Nej, men berätta mer om hela Wow Brow-grejen. Jag provade det och tyckte att det var alltså så himla bra. Det är från Norge och jag har ju norska kontakter då. Och det är cirka en man eller så. Alltså Wow Brow i Norge är som liksom X-Lash har varit i Sverige. Just det. Så det är liksom deras största verkligen. Så att jag var intresserad av att testa det. Just det. Funkade så bra, kom i kontakt med dem.
som jag brukar. Och de sökte en ambassadör i Sverige och bara så här, vi tog möten, klickade. Så att jag har liksom ett ettårskontrakt som är ganska saftigt ihop med dem. Just det. Som ska troligtvis mynna ut i att jag kanske går in i bolaget, men jag vill inte göra det innan du har känt dem och liksom vet hur de jobbar och sånt. Men det är så bra människor bakom. Mm. Kvinna som har startat, vilket gör mig så glad. Ah. Hon har också haft Bryn Bar i 8 år innan och jobbat med liksom Bryn, alltså sånt jävla proffs. Ah. Och sen också att det är naturliga ingredienser. Så det var så här, man blir inte irriterad. Och jag har aldrig fått särskilt mycket irritation av X-Lash. Mm. Jag älskar X-Lash, det funkar verkligen. Jag har fått väldigt kraftiga reaktioner av X-Lash. Men jag vet att folk har fått det. Och jag kan absolut känna så här, när jag vaknar på morgonen att så här, det irriteras lite i rötterna. Och man är lite röd i ögonen. Men jag är så, fuck it. Alltså, jag är ju verkligen inte triggered. Liksom. Som sagt, så jag bara så här, det gör väl inget. Men nu när jag kör med det här så är det som att det känns nästan som att produkten är gjort för, du vet, så här, den mest allergiska i princip. Ah, och det är så här, citera mig inte på det, den är inte gjord för det, men nej, det känns så. Det är din feeling av hela grejen. Ja. Och jag som sagt, nu ska jag hårdtesta en hel förpackning, du vet, utan avbrott och se vad jag tycker. Så I will get back to you, men jättekul grej. Och jag bara var så här, det är typ, alltså det är inte otippat att du som tycker om skönhet går in i något typ så här stort ambassadörskap som inte bara är ett samarbete, förstår du, utan du vet typ så här med en skönhetsgrej. Men jag bara någonstans med bara så här, ett frans och bryn serum liksom. Jag bara, det var inte otippat, men ändå blev jag så här. Ja, men det var det jag gillade också, men det kändes rätt. Jag går så mycket på magkänsla. Både när jag säger ja till saker jag ska vara med i eller samarbeten eller något sånt. Jag har verkligen jobbat upp den. Just det. Både jobbat på det, men även mina föräldrar har hjälpt mig mycket sen jag var liten. Just det. Och att bara så här, jag var typ förvånad över hur rätt det kändes. Just det. För jag brukar inte gilla att binda upp mig. Nej. Du vet, jag klarar inte av att ha anställningar på ställen för jag blir äcklad på en sekund. Jag har också haft svårt med partners för att jag bara så, efter 2 månader så bara, kanske något annat. Du vet. Så att jag blev ändå förvånad att det kändes så bra och fortfarande känns så bra. Och det har ju att göra med att produkten är så fruktansvärt bra och ledningen är... Vad ska vi ha nu då, tycker du? Ja, nu har vi gjort brynen och nu ska vi se, kanske vi ska lägga lite rouge. Lite rouge. Där har vi ju lilla lindisen igen då. Det här är... Peach, det brukar inte jag ha. Jag tittade på vad du brukade ha och så tänkte jag tog motsatsen. Det är bra. Det här är min favorit av dem. Den här heter, de har liksom namn på både skuggorna och på den heter Zone själva paletten, eller vad man ska säga. Då tar jag den mörka då. Kör hårt. Du kör samma pensel som mig. Jag blandar de här två färgerna, jag är så blek då. Så börjar jag här uppe för att jag ska ha lite koll på vad det blir för färg. Så jag kommer framåt och jag lägger på kindbenet. Jag älskar ju rouge. Är du en rouge älskare? Ja. Ja, jag tycker det är nästan det som gör störst. Alltså efter liksom läppar som jag är så har någon konstig personlig besatthet av. Så är det rouge tycker jag som gör mest för sminket. Just alltså det. Den liksom färg. Det är ofta så här, mina kompisar som frågar mig, för just för att jag sminkar mig så mycket. De mina kompisar som inte sminkar sig så mycket så här. Kan du ge mig något tips? Jag tycker inte sminket syns. Alltså, då är det alltid bara, jag bara rouge. Ta hur mycket rouge. De bara, jaha, vad är det här? Då tycker de att de ser så här bröllopssminkade ut. Kör du näsan? Inte med rouge, men med... Highlighter. Med... Bronzer. Bronzer, ja. Oj, började du skratta när du sa... Jag har inte gjort det så jättelätt för dig. Eller... Men måste jag använda alla färger? Nej, absolut inte. Du får välja en om du tycker det är kul. Men lite färg tyckte vi definitivt att du skulle ha den här dagen. Ja, och då spontant så blir jag livrädd för det kalla. Och är mest sugen på de två. Kör de två då, min vän. Min vän, du är så trevlig. Vilken tur att de inte tycker att jag är otrevlig. Du har en liten ögonskuggsbas också. Ja, det vill jag ha. Det måste jag ju ha. Det måste vi ha, jag håller med. Det måste, och det här är då en färgad ögonskuggsbas. Som jag älskar från samma märke. Men jag älskar Gloss Gods. Alltså deras har du testat mycket? Ja. Men, och jag har haft mycket färg, men jag har ju jobbat på makeup store. Alltså jag har ju haft USR. Det har vi alla. Ja, men det var så här, idag måste ni ha blått glitter. Alltså du vet, det var ju så där de bestämde, i alla fall i vår butik. Ja, jo, så är det ju. Så att jag har ju haft verkligen olika färger och vet liksom så här hur jag ska placera det och sådär. Men jag vill säga det också då, att det här är så spännande. Du säger det att läppen är din, du vet så här, jag känner mig snygg då. Jag kan ha ingenting annat på ansiktet så länge jag har färg på ögonen. Du skämtar! Nej. Alltså jag har ju, alltså... Oh my god, det är min mardröm att jag ska ha färg på ögonen och inget annat. Det är min dröm. Jag tror att det också kan vara för mig att jag har hört ganska mycket från när jag gick i skolan och liksom så här när jag var med i toppmodell och allt sånt där, att jag skulle kunna vara transsexuell.
Alltså det har verkligen varit så här. Kommentarer jag har fått. Jag har till och med haft en kille vars kusin sa till mig, tror du inte att hon är det? Alltså du vet, så att det har verkligen varit så här, en del i mitt liv som jag har haft som en så här, sanning om hur andra tycker att jag ser ut. Mm. Hur du upplevs. Exakt, liksom. Och jag tror att det finns ju en stereotyp i så här, ja, men, i drag race eller allt möjligt sånt, där det är mycket glitter och färg på ögonen. Att jag försöker göra mig mer, hur ska jag säga, kvinnlig då typ? Ja. Förstår du? Ja, typiskt kvinnlig liksom. Mm. Men det jag kan säga är att jag får också höra det där. Ja. Framförallt på kortformat. Mm. Du vet typ TikTok shorts, ja. Vad det nu är. Kan jag säga. Att det typ så här, är det en han? Mm, kan det precis, stå i kommentarer och sånt. Och jag försöker typ tänka att det är ju människor som tycker att det där är någonting elakt att skriva. Mm. Jag försöker tänka att jag tycker inte att det är någonting elakt. Nej, men att skriva. Precis, och så alltså, förstår jag också. Du? Samtidigt så är det så här, jag vill ju vara mig själv. Ja, och du är ju inte det. Mm. Och då förstår jag ju att det kan vara typ så här, jag är en kvinna, ja. Förstår du? Alltså, jag har inte liksom... Men man vill äga sin sanning. Ja, men lite så. Ja. Att din verklighet är ju annorlunda än det. Och det är ju inte... Det spelar ju ingen roll om det är den delen. Det är ju inget kul att höra om andra saker heller. Mm. Som, jag vet inte, typ... När jag hade kort hår, jag klippte av från väldigt långt till typ så här kort. Mm. Och då vet jag att det var precis typ när mina kanaler började gå bättre. Mm. Då kommer jag ihåg att jag fick den här typ kommentaren, typ så här bara... Gillar du tjejer nu? Mm. Som att det är någonting så här typ negativt eller typ äckligt eller typ så här. Och du vet, då blir jag typ, du vet, då vill jag typ nästan spela in på det ännu mer. För att det är så här, men det är ingenting äckligt eller konstigt om det nu skulle vara så. Men hur har du liksom... Jag tror att det är egot också som så här. Nej, så är det inte för mig och det måste alla veta så här. Så det behöver man jobba på själv. Ja, det tror jag. Och jag har inte riktigt tänkt på det så mycket tidigare faktiskt. Det kom upp nu för jag började tänka varför. Uh-huh. Och det var länge sedan jag fick sådana kommentarer. Men det var framförallt när jag var med i toppmodeln när ingen hade sett mig tidigare. Just det. Och jag tror att det kan ha satt lite spår i mig. Det tror jag. Sådana där saker sätter spår tror jag. Särskilt i början när man är såhär, man har inte thick skin. Idag är det så här, skriv vad som helst. Jag bryr mig seriöst inte. För man har fått jag heller. Alltså tårarna man har grinat. Alltså dygnen jag har varit ledsen under de här åren. Nu såhär, jag känner ingenting och det är hemskt. Mm. Men det känns som att det som kom första gångerna, det blev ändå såhär, det tog det ju sig in. Har du några såhär grejer som folk skriver till dig som faktiskt alltså, tar? Förut har jag brytt mig mer och idag kan jag säga med handen på hjärtat att jag bryr mig 0%. Ja. Men du vet, kommentarerna om du vet, så här, tjockis, fett och övervikt. Går ner i vikt, är det här reklam för viktväktarna? Ja. Du vet, den mängden av kommentarer har gjort ont. Mm. Men nu snackar vi det i många år sedan. Alltså jag lyfter inte ett ögonbryn idag. Nej. Alltså det är så här... Alltså, verkligen, legit. Jaha, okej. Okay. Alltså, jag svarade senast på sådana kommentarer i morse. För jag är ju då en sån här jävel. Jag svarar ju det typ så här. Nej, men jag kan inte låta bli för att jag tycker det är kul. Men min favorit, och jag är så ledsen för TikTok har tagit bort att man inte kan pinna kommentarer. Mm. Förr brukade jag, när någon skrev typ så här, bara jävla fetto. Då brukar jag pinna den. Så att de får skämmas där uppe som en pin of shame där uppe typ. Och det, ja, men det är att ta kontroll över. Ja, och typ sånt tycker jag om att typ pilla. Men med det sagt, det där bryr inte jag mig över ryggen. Saker som jag dock tycker är jobbigare, det är ju när folk är typ så här, måste du skrika, måste du prata så högt, måste du prata så fort. Ja, men har du fått hört det typ så här, när du var liten? Hela mitt liv. Mm. Och jag är så här, men jag är ledsen, jag kan inte kontrollera hur snabbt jag pratar. Mm. För du vet, då blir jag ju en robot istället. Ja. Och du är inte dig själv? Nej, men verkligen inte. Då har jag kört den här gula nu då. Mm. Då går jag in nu. Jag ska ju ha intervju och efter det här så ska jag fota för den här castingbyrån. Och sen ska jag intervju med Hent Extra. Så... Better be good. Better be good. Okej. Okay. Okay. Någonting som vi inte har varit och petat i, Lisa, som är väldigt högaktuellt i ditt liv. Mm. Det är ju det här med IVF. Att bli mamma eller att ni blir föräldrar och så. Ja. Och när det här lilla avsnittet, jag ska säga det nu, kommer så har vi kanske fått mer på fötterna. Ja, för jag har, så här, jag har ju gjort en... insättning. Så jag har ju gått igenom alla sprutor, jag har gjort äggplock, den har mitt ägg och Henriks spermier har varit i ett labb i 5 dagar och det har stoppats tillbaka. Så att jag har ju nu ett embryo som är befruktat i mig. Så, att när... så nu väntar vi på om den fäster eller inte. Exakt, så när ni ser det här så har jag antingen då fått någon slags missfall, jag vet inte om man säger så, om just det här, eller så är jag gravid. Mm.
Så är det. Och då tänkte jag fråga då, för att jag vet inte hur medveten du är, men en av mina största pet peeves på sociala medier är ju den här förbannade frågan om vill du bli mamma? Ska du ha barn? Alltså, det finns ingenting som scratch my brain på fel sätt så mycket som den här frågan. Men eftersom jag redan ett har checkat läget och två, du så öppet pratar om din IVF-fråga, så tänker jag då peta lite det här. Och det första som jag vill, det första som jag verkligen är nyfiken på, har du alltid vetat att du vill ha barn? Liksom? Nej, alltså jag är inte ens överdrivet sugen precis just nu. Alltså det är liksom inte, absolut inte någonting som jag har som ett sånt där jättestort driv i livet som jag har med mycket annat. Däremot så blev det helt självklart när jag träffade Henrik som jag blev så kär i och som blev min livspartner. Att så här, jag vill göra allt som jag kan i livet med honom. Just det. Allt som liksom... Har han alltid velat bli pappa? Han känner ganska lika faktiskt. Men så fort vi träffades så var det så här, han friade efter ett halvår, du vet, vi blev ihop tredje gången vi sågs, vi flyttade ihop fjärde gången vi sågs. Alltså, allt gick så fort. Vi blev så här, båda haft jättemycket relationer. Han är bipolär och jag har ADHD och båda har problematik med att... Vilket liksom, lugnt och harmoniskt hem ni lever i. Nej, men båda haft så här problematik med att vi hoppas från relation till relation sen vi... Sen vi var typ 17-18. Sen vi var typ 15-16. Så att när vi träffades så har han sagt i alla fall, jag vet ju inte hans sanning, men jag känner ju att jag känner hans sanning. Och jag sa det också, att så här, this is it. Vi har provat allt och det var det här vi skulle ha. Ni har testat allt fram till det här för att det skulle vara rätt. Exakt. Och då var det så här, gud, tänk om vi skulle få barn. Wow. Då blev vi helt så här, jaha. Gud vad spännande och härligt och liksom, vad mycket kärlek vi har att ge och vad mycket kärlek vi har för varandra. Så att det har växt fram. Och det tycker jag är fint. Och jag tycker också att det känns som att ni har liksom, förstår du, diskuterat, tänkt och så. Du vet, hela gud, den här grejen. Men då tänker jag så här då, nu ska jag ställa kanske något som en del människor kommer tycker är lite okänsligt, men det känns som att du kan ta det. Om det går åt helvete, känns det som att det kommer saknas något i livet ut då, tror Menar du att vi inte kan få barn någonsin? Ja, om vi låtsas som att det blir inga barn. Ja, nej, för mig känns inte det som ett alternativ. Nej. Du har manifesterat att det blir ett barn, så det blir alltså ett barn. Känner ju till och med nu att det känns självklart att det här kommer fästa. Det är min känsla. Det tycker jag också. Jag tycker du har den auran. Och jag är inte orolös. Många skriver så här. Jag respekterar verkligen allas resa och jag förstår 100%. Vissa har gjort så här. Jag har gjort IVF 9 gånger. Ja, det är klart att jag inte kan sitta här och säga så här. Det är inga problem för mig. Men folk skriver att gud, nu har du den här jättejobbiga väntan framför dig. Jag tycker det är spännande. Henrik pussar på min mage, vi skojar. Alltså, du vet så här. Vi har en jättehärlig tid hemma just nu. Ja. Så att jag tycker att det känns härligt. Jag är inte rädd att jag delar med mig. Jag är inte rädd att folk vet att jag kommer få det här beslutet. Och att ni kommer få reda på det typ samtidigt som oss. Jag är inte rädd för att det inte ska bli någonting. Det tycker jag är spännande. Ja. Att man... Och det känns ju... Ganska givet när det är dig. Jag har ändå följt dig i väldigt många år och känns det, alltså det känns ju som att jag känner dig jättebra. Precis som att alla våra följare känner att man, du vet, känner den man följer väldigt mycket. Men du känns ju som en så otroligt öppen person. Allt känns ju som otroligt mycket så här. Det här är det du tänkte exakt i den sekunden nu. Så då berättar du det. För det är så du funkar. Det är så jag upplever att det är. Och jag tycker bara att det är så sjukt imponerande och fint att man vågar, du vet, i real time eventuellt få hjärtat krossat liksom. För att jag förstår ju att om det inte fäster och sådär, att det kommer vara väldigt jobbigt. Men när den här videon går live så kan det vara så att du kanske liksom har en full on cellklumpa. Det och är kan man ju också få ett missfall, för det är ju vanligt att man får det när man IVF. Senare. Sen, det kan ju fästa. Och jag är uppvuxen med min mamma som fick 2 IVF-missfall. Så att det har också varit en verklighet för mig som jag tror också har kanske tagit bort barnlängtan och så här pressen inför det för att det har inte varit självklart runt mig. Nej. Och jag har sett mamma och pappa gråta och det har varit så här, för mig har det varit så här, det kan vara krångligt att få barn och det är helt okej. Så att det här känns mer som min verklighet. Faktiskt. Jag tycker du har en så himla sund bild av det hela, om jag ska vara helt ärlig. Jag har också tur med Henrik som är så himla stödjande, för det är jättemånga tjejer som skriver till mig. Min partner stödde inte mig i våran IVF. Jag fick gå själv på äggblocket. Åh gud, skaffa en annan partner. Känner jag bara. Lord have mercy. Ja. Nej, men jag blir bara så. Ja. Jag bara, om han inte följer med till doktorn. Ja. Hur tror du att det kommer bli? Nej, men det är deras ego. Då kan det vara så här, att det är fel på deras spermier. Alltså, de vill inte gå in och liksom, tänka mer på det. Ja. Jag vill ju helst ha så mörkt som möjligt under ögonen. Så nu har jag, men jag vill inte ha blå. För blå är min värsta färg jag har runt ögonen.
Så nu har jag blandat den, den och lite den och fått någon slags lila brun. Kolla, under ögat. Mycket bra, jag kör på. Jag litar på ditt omdöme. Nej, men det är ju verkligen, förstår jag, en väldigt tuff liksom grej ändå att gå igenom. Alltså i form av, om man tänker på inte bara den emotionella utan typ så här, det tar tid, det är dyrt, det är... Ja, och det är, så här, det är inte skönt att ta de där sprutorna. Nej, det är inte typ sådana saker, jag har ju sett hormoner. Dig, du vet, när du ska liksom... Men jag har varit blå över hela magen. Ja. Ja, vi fick ut sju ägg när jag gjorde äggplocket. Mm. Två av dem lyckades bli befruktade utanför min kropp. Ja, just det. Så att nu har vi stoppat in en, så vi har ju fortfarande en kvar i frysen. Just det. Så om inte det här fäster så kan jag göra en gång till utan att ta sprutor, vilket just det. Är skönt. Okej, okay, jag... Snygg! Ah, bra. Riktigt bra! Det finns, om damen vill ha, jag har gömt dem här. Nej, det har jag inte. Kakor? Jo, ja. Blankaka. Om man vill ha så finns det ett par lösa vippor. Alltså vet jag har inte använt lösfransar på typ ett år för att jag har det här serumet. Ja, och du har så fruktansvärt jävla långa fransar. Nej, men det är helt sjukt. Jag älskade fransar förut, men nu känner jag att... Du vill inte ha det, det går bra. Och ni förstår ju hur mycket det krävs och hur bra fransar man måste ha för det när man vill se ut som en brittisk kvinna. Men jag återkommer ju då, om jag kan sluta använda fransar någon gång framöver. Men jag kommer ploppa på med ett par. Ja! Så jag känner mig så naken. Okej, nu är det Idun igen. Vad spännande att jag och det här vet du min vän. 38 grader. Är min absoluta favoritmaskara. Fan vad spännande. Och då pratar vi, nu snackar vi absolut favorit. Det här är alltså en 38 grader mascara som jag inte vet vart min är någonstans. Den är här. Och den är alltså, man behöver inte någon rengöring för att ta bort den. Så man behöver bara varmt vatten. Det är ett jävla genidrag. Oh, det var någon liten sån där pensel. Okej. Okay. Mm. Mascaran var otrolig. Kolla mina fransar. Oj! Jag tittade ändå på det nu och jag bara, vad bra ögon det blev. Och så att nu när du säger det, de blev asbra fransarna. Ja. Men det är nu det har hänt med läpparna. Du gillar inte alls. Det är jättefint när man precis har lagt på glaset. Men det jag kan göra är att lägga bara med läpparna, då tror jag det kommer gå. Men jag gillar inte, också eftersom att jag overlinar, så läggs ju glosset där min riktiga kant jag är. Jag fattar. Men gör lite så här bara då först. Förstår du? Mm. Blotta av lite gloss. Någonting som jag har tänkt lite mer på innan vi ska liksom rounda upp det här sminket. Mm. Det är, vad är det inom influensandet som du tycker är allra roligast? Alltså jag vet ju att du har pratat om det, vet, så här, varför du gör det här och typ så här, vad som har drivit det så. Mm. Men om du får tänka bara på så här, skit i pengar, skit i allting. Vad tycker du är allra roligast? Alltså det är den drivkraften jag haft från början och det är ju att få tipsa, att få vara förebild och att få göra liksom det innehåll jag vill till folk som lyssnar på mig. Just det. Det känns som att om jag hade levt för liksom några hundra år sedan så hade jag också varit en person som typ åkte runt i olika städer och berättade. Så jag kanske hade varit och föreläst. Ja, jag menar föreläsa om något. Ja. Ja. När jag vaknar på morgonen, det första jag vill göra är att ta upp min story och säga god morgon, hoppas ni har sovit gott. Alltså jag trodde aldrig i min karriär att jag skulle bli en sån influencer som så här delar allt. Det kanske folk tror att jag är, men jag upplever själv att jag är personlig men inte privat. Även om folk tycker att det där hade varit privat för mig att visa. Ah, ja, men den gränsen är ju olika för alla. Ja, precis. Du, jag ser att du har öppnat den. Vi har inte tagit någon highlighter. Nej, men gud, det ska vi. Det ska vi göra innan vi är klara. Jag bara såg nu att din stod öppen. Jag bara, den där har inte jag använt. Då tar jag den uppe på över rougen. Mm. Så. Är du en mycket highlighter person? Alltså gillar du... Men det skulle nog folk tycka. Men det här tycker inte jag blöser jättemycket nu. Den går absolut att bygga upp kan jag säga. Mm, det ser jag nu. Hur känns det då? Känns det som att du har fått på allt på ansiktet? Känns ja, det okej? Okay? Alltså jag känner mig så här, jag är bekväm att gå utanför dörren. Ja. Men jag känner mig inte jättefin för att jag känner mig, jag har inte liksom haft mina... Dina vanliga, jag förstår det helt. Men annars, jag älskar läppennan, mascaran är... Alltså att jag ska fem den här, jag är så fucking glad. Mascaran är värd all hype. Men det ska bli kul att se vad du tycker om det. Ja. Och med det hörni så har vi avslutat dagens avsnitt utav Spackla och Kackla. Ja. Och jag måste börja med att tacka Lisa för att du ville vara med. Det är så roligt att ha dig med. Mm, du är som så sagt, duktig. Tack snälla. Och det är ju lite absurt att ha med människor i sitt space som man har följt liksom i typ så här. Ja, men jag har liksom tittat på det som du la ut typ så här Steiner-video nummer 3. Ja. Det är liksom så, det är så absurt. Vilken ära. Ja, men det är väl liksom så absurt vet du. Bara, Lisa vill vara med här. Gud vad roligt. Ja. Oavsett så kommer jag länka alla Lisas kanaler nedanför i beskrivningen. Kika såklart in. Och sen så tycker jag att vi allihopa bara håller alla tummar och tår att det blir en liten bebis på liksom
första. Ja, men någon gång blir det i alla fall. Ja, det är jag helt övertygad om. Du har manifestat allt det andra. Du rör ut det här också. Jag kommer också fortsätta tills det blir en liten Leo eller Kerstin Borg. Är det så ni har tänkt? Har ni, ni har Leo eller Kerstin, det är fint. Mm. Så tack så jättemycket allihopa för att ni tittade idag. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Glöm inte att prenumerera. Ja!